Vad är frågan? Det är bara frågan. Den är färdigformulerad. När, hur och varför började kostsystemen? Jag hade assisterat en fotograf som förvisso gjorde ganska mycket stilleben, eller mest stilleben. Ganska mycket grejer åt Paul Smith. Och då var det ganska ofta så konstiga små grejer som bara skulle dokumenteras mot typ vitt eller svart i all enkelhet. Och i slutändan så här, så ibland gjorde jag till och med de där grejerna för att han, det var så jävla mycket, det kunde vara så här, ja, men nu ska vi prata med 30 liksom, blommorna eller bilarna eller det kunde bara vara lite vad som helst, det skulle bara vara väldigt enkelt. Så man fick lite så här rutin på att göra det liksom. Och sen så när jag liksom, då hade jag lite sådana där stilleben grejer som jag stoppade in i någon form av portfolio liksom, filmvänner som hade fotat dem, och så stod det ju på Smith liksom, så det var ju lite häftigt. Och när man gick och visade boken då på ID var det första stället. Så dels så fick jag liksom lite grann gå förbi den långa kön av portfolios av liksom så här bekantas bekanta och så vidare. Och sen så tyckte väl om att det var bra att det var så här stilleben, för det var ju liksom utav 200 böcker av unga fotografer så var 199 stycken modeböcker och sen en lite stilleben, så de tyckte det var råpraktiskt att liksom alla de här grejerna som måste bara dokumenteras så kunde de ge dem till mig. Så det var liksom kanske lite grann så det blev liksom. Och eftersom det, nästan allt stilleben var och är, eller man ska säga så här, väldigt mycket produktfoto, väldigt tekniskt styrt med liksom bra ljussättning och liksom studiofoto. Så de förutsättningarna hade ju inte jag eftersom man bodde, delade någon lägenhet med massa St. Martins studenter. Så att då passade det ganska bra att kunna göra någonting annat än den där klassiska produktbilden och kunde liksom sätta sakerna i något litet sammanhang och liksom, så att det fick bli liksom min grej. Så det blev ganska rå style, liksom enkel ljussättning. Jag hade typ en, för man hyrde väl blixtar liksom. Någon sån här Ellen Krohn kompaktaggregat kostade, jag tror det kostade 7 pund att hyra den i ett dygn liksom. Så att om man fick 50 pund för att göra en bild liksom, så 7 pund fick gå till liksom hyra den där blixten, och sen så jag tror det kostade liksom så 3 pund för att kalla röd film, så då kostade det 10 pund att göra. Och på en rulle film fick man dessutom plats med 3-4 bilder när man gjorde en alternativ exponering. Så att det gick ju få lite system på det ändå, liksom tjäna några, att det blev några pund över. Men det blev jävligt råa bilder. Som nu är klassiker. Och det här var 1997. I London. En av de första bilderna som jag just pratade om där dieselprojektet hänger där inne på väggen, det är den där svartvita bilden med lera och en jeansjacka. Första jobbet, nästan, som var lite såhär, det var inte startskottet, men ändå liksom någonting mer än bara en vanlig vikbild. Egentligen var det en bild på en jeansjacka, men så kunde man liksom lägga till något som gjorde att det skulle bli lite mer intressant att titta på. Traditionellt sett så har ju liksom av någon anledning så stillebenfotografi eller produktbilder eller vad man nu vill kalla för still life har liksom varit en nisch, en genre för riktiga fotonördar där det liksom är superviktigt med det är liksom det intressanta är liksom hur stor kameran är och hur många liksom lampor man använder och hur mycket perfekta blänk och sånt är. Sånt har aldrig riktigt intresserat mig, utan jag började liksom min egna lilla snapshot still life där istället för att ha en idé bakom bilderna som var det som
skulle bli intressant. Och det passade bra, för jag hade ändå ingen studio där jag kunde göra de här perfekta bilderna, utan jag jobbade hemma i lägenheten som jag delade med några fattiga studenter. Och så tog man lite vad man hade och försökte komponera och göra små berättelser kring egentligen ganska enkla stilleben uppdrag. En av de lite så här ikonbilderna som många nog känner till att jag har gjort är en gul gummihandske med några Issey armband på som hänger på mig framför en strömbrytare. Lite sådär bildade jag en egen genre. Det finns ju andra och har funnits andra stilleben fotografer som gör lite mer kreativa lösningar. De här är väldigt, väldigt tekniskt drivna fotograferna, någon av dem så fastnar de i den här stilleben-genren. För att det är väl därför de verkligen får utlopp för sitt pillrande med lampor. Jag har aldrig varit så intresserad av att pillra med lampor och sånt. Sen kommer jag på att det är lite grann så jag är som fotograf. Jag är som en osthyvel för reumatiker. Ganska så skojig och användbar för få.